Hej, vi har pysslat lite med Photoshop tidigare. Nu ska vi lära oss mer. Det gör vi här på Vicky skola. Vi går in på teknik 1. Scrollar ner lite. Intro till Photoshop. Ja, det handlar om två saker. Lite senare ska vi göra ett ämnesövergripande projekt, men nu ska vi lära oss på egen hand genom att följa lite tutorials som finns på moderskeppet. Det är en väldigt bra sajt med betalplatser där man kan titta på filmer, men det finns en del som är gratis också. En gratis grundkurs i Photoshop hittar du här. Och här vill jag att du tittar på de här två introfilmerna. Och sen det här partiet kom igång med Photoshop såklart. Det är ganska många filmer. Sen om du vill kan du kolla på de här två. Välj bilder med Bridge. Bridge är ett bra bildsorteringsprogram. Sen kommer det lite grejer om Camera Raw som vi tycker är överkurs just nu. Okej. Det finns en länk som jag vill peka på här också. Ladda ner övningsbilderna till moderskeppets kurs. Då får du ett zip-paket med testbilder som du kan jobba med i Photoshop. Sen har jag två länkar här där du kan lära dig mer om genom att läsa på och en hjälpsida. Sen ska vi jobba med manualen och ni ska få jobba med att göra en how-to-film om olika, ja, ett verktyg var. Men det här räcker för att starta med. Det tar nog 1,5 timme att jobba igenom den här grundkursen. Öppna Photoshop och testa det som du lär dig i filmerna under tiden, under resans gång.